Han talade för första gången. Raisa Kokkolo, huvudkaraktären i tv-serien Olive Tree, talade för första gången om spänningen mellan sina motspelare Tuba Bayukustun och Seda Baka, som bröt ut under de senaste veckorna. Om du kommer ihåg, har tidningen de senaste veckorna surrat med den här videon från premiären av tv-serien Olive Tree. Ministerns blygsamhet träffade agendan som en bomb när han ställdes inför inställningen från Tuba Bayukustun, som försökte tysta ministern och himlade med ögonen, Seda, som talade sött. När reaktionerna växte på sociala medier delade Seda Bakan och Tuba Bayukustun samtidigt "Vi är på god fot" inlägg, men dessa inlägg befanns inte alls trovärdiga. Dessutom, när kommentarerna som Seda gillade om frågan avslöjades förändrades hela situationen. Sedan dess har denna fråga stängts eller lagts på hyllan, för att aldrig tas upp igen. Men nyligen sågs Raisa Kokkolo, deras motspelare i tv-serien Olive Tree, av Två Pages reportrar, och han fick förstås frågan om frågan mellan Seda Bakan och Tuba Bayukustun. Raisa, som inte tar frågan om spänning på allvar, blir tränare som om ingenting hade hänt. "Vi är alla väldigt goda vänner, och jag älskar dem väldigt mycket." Han avslutade ämnet med att säga, "Kan något sådant någonsin hända? Det är ett frågetecken. Vi är bröder."